Hej och välkommen tillbaka till avsnitt 2. Nu har jag fixat kameran och nu är det dags att spela. Så vi spenderade typ en kvart på character customization. Så det har vi inte alls fått byta till heller. Trots att vi gjorde världens coolaste gubbe någonsin. Och trots doktorns magiska spegel också som förändrade vårt utseende typ 3 gånger. Jag visade den, så höll den framför vårt ansikte så bara ändrade vi skepnad typ varje gång. Dedikerad människa. Jag gillar det. Ska vi fortsätta krypa? Eller du kanske kan gå nu. Jag är ganska säker på att du kan gå. Ja, titta. Du kryper. Men gissa vad de vill att jag ska göra. Jo, krypa ännu mer. Shoot me, mother. Varför? Musen bara poppar upp lite då för ingen anledning. Oh, wow, wow. Jag såg inte så snabbt. Fattar du vad vi vet? Låret till mig. Det är ju grann, tror jag. Tror de försöker hitta dig? Jag vill kyssa honom, får jag kyssa honom? Slicka honom i öret. Inspektera kroppen som har skött, eller? Inte. Butt crack, nut sack. Help me! I don't want to die. Vi sa att de skjuter dem i huvudet och vi sa att de skjuter dem bara i ryggraden. Varför tog han tag i dig och trodde att du skulle kunna göra situationen bättre? Och sen bara låg han där ett tag. Nu måste han väl befatta det här. Han hörde bara ljud. Så. Okej, han antog också att han tog tag i den döda kroppen redan. Ja, så nu har de åtminstone visat att kameran kommer andra sig när jag ligger under så här. Och att folk fattar inte att jag ligger. Vad som händer om jag gömmer mig. Det är en raketkast nu. Jävlar! No mercy där alltså. You're not Arakan! Kände du att spelet varnade mig för att det där kommer hända? Ja. Han sa, don't get caught in those searchlights. Och du gick rätt in i en searchlight. Ja, okej. Okay. Jag hörde inte det. Så det var, what? Jag tycker också att det är ganska osympatiskt när man bara straight up massacred me. Det är såhär, jag fick inte springa eller någonting. Och så fanns noll chans att skulle överleva. Otroligt pricksäkra jävlar. Och jag var ju världens senaste människa.
Så egentligen kan jag bara lösa det genom att krypa längs hela... Är det klart så? Ja. Så än så länge är det spelet att jag ska krypa. Och croucha. So he's gonna die. Det är som du gjorde. Ah, nu får jag springa! Innan så funkar det inte att springa från helikoptern, men nu... Han är fett läskig, får jag säga det. Word. Den bröt i cutscene för övrigt innan jag kom in i dörren. Den stannade upp mitt i mitt spring, och sen... Ja. Move! Go! Nu såg inte jag vad som hände med snubben där uppe, men... Han behöver göra foton. De bara står där, alltså. Hallå? Hello? Okej. Yes. Jag stod ju här innan ju. Det ser ut så här, Sam. Det ser ut så här. Ja. Fattar du att det är du som kontrollerar? Efter ett par sekunder så är det meningen att man ska trycka på saker. Det är det som gör den här typen av genre till... Kul, var hon precis tillbaka nu? Yes. Get up in that air, bro. Yeah. Legged in it. Get out. Please, please. And we're back to crawling. Han har för övrigt fått en kniv i axeln, skjuten 15 gånger, och han har inte en enda bloddroppe på hela sin row. Han behöver inte skjuta. Men han blir knivhuggen, och det märks inte alls. Går du runt här så kommer jag garanterat att se dig. Jag tror du ska krypa under de här sakerna. Under de här? Ja. Hur skulle jag fatta det? Jaha, jag är ju fan efterbliven. Fast då säger man inte dagens samhälle. Vet du vad man säger? Man säger en metakognitiv funktionsvariation. Oj. Don't you die on me. Wow. I got shot 16 times in the face. What do you mean? Har du någon kommentar? Att du vaknade. Om man sköt 17 gånger i din lilla. Don't you die on me. Kom han tillbaka för att säga det sen? Han sprang ju iväg också. Kom han stå över din kropp?
som har 14 skotthåll i ansiktet. Bara, don't you die on me! Well, dude, I'm trying, but det är lite svårt. Nej, det är lugnt. Låt mig bara återuppstå så jag kan kämpa för livet. Liksom. Yes! Skål. I munnen. Yes! Du stannar kvar i första. Det var där... Det här hatar jag. Varför gör den så här? Det här, de hittade dig förra gången, du. Ja, men varför gör kameran så här? Jo, gå längre fram. Gå fram. Nej, men där skulle jag väl fortsätta vara igen. De gick igenom den här hittaren. Men jag tror de skjuter patienterna på bordet. Mm, precis. Hur kommer jag förbi honom då? De kommer flytta på sig så fort de är klara att döda alla på. Ja, han har ingen kamera. Det är ett vapen. Varför kan inte jag bara stiga dig i manöver och lägga honom i ansiktet? För det första vet jag inte vad det betyder. För det andra... Det betyder precis vad du gör. Det har han. Mm. Fuck for Allah. Suck on my nut. Wait to work off. Jävlar vad alla de går skitsakta. There's so much drama in the LBC. Det kan man tänka sig. Jag kan kolla på motståndarna då. Förlåt. De gick ut. Det har inte så mycket att säga. För du missade allting. Negativ. Så blodspår. Ja. Jag vill att jag ska krypa ännu mer. If you move we're done for. Play dead. Freeze. Jag tror det är första gången du kommer få döda någon. Jag tror att jag kommer få krypa ännu mer. Jag tror att jag kommer hoppa upp och ta pistolen och döda. Oh my god, vad tur man kan ha. Är det nu han dör av blodförlust? Han pissar på sig! Wait, wait. Yeah. Dead bodies shit themselves. People shit themselves before they die. Jo, jo. Thank you.
Nu tänker jag att jag skulle få röra mig där. Hellboy ska bara göra det han gör. Ishmael, no! Hur kul hade det inte varit om han fick sitta och skapa igen? Ja, han är... Alltså, bullet sitter. Man skulle kunna tänka sig att de hade gått av där det brinner. Och där de skjuter raketer och... Aj. Så jag healar mig själv med Y. Lyckar och har mig med kryss. Jag har lärt mig att slåss sen tydligen. Här tänker man att det ska ju vara som water sprinklers liksom, eller hur? Ja. Brinner i hela korridoren men ingenting händer liksom. God damn it, Ismael. Sexy. Just honom var det sexy. Nu är det din tur på att spela. Jaha! Hold down the aim button for aim. Through the helicopter. Det är meningen att jag ska skjuta.
Vill du ha det om? Du vet att han är i krig just nu. Alltså, va? Att du skulle ta ena sidan. Du skulle ta ena sidan. Driver sköt honom. Hon är man byggt till det. Jävlar vad obehagliga den här tiden. Jag kan alltså inte hålla så där du ska lika ner. Du ska luta dig mot väggen. Konstiga knappar. Jag har spelat ett spel med de här knapparna innan. Oh, du kan ta upp det som... Vad är B för någonting? Är det här gjort för Xbox eller? Ja, jag tror det. Ja. Jag vill ju ha den andra. Jag kan bara ha ett nytt vapen. Ja, du har ingen inventory just nu för att bära runt på saker. Det där borde jag ha skjutit så vad som helst. Kolla om han har samma pistol så du kan ta upp en med bättre, för din suppressor går sönder på den här. Jaha. Ja men de här har ju suppressors på sig. Oh my, jag kör på den här. Vad fan är dina skott? Nu har du skott. Det är två olika typer av SMGs. Är det? Ja. Vad händer just nu? Oh shit. Glömde shoot him in the back of the head. I want to shoot the barrel thing. Yeah. Or they're wearing a suppressor, bro. No. Oh! Hey! Du vet att du har en suppressor när längst ner på ditt vapen. Varför blev det som freeze time där? Hur gör det? Jag tror det var precis när du upptäckt av många olika sources. It's taken 13. Support fire! Hey, ja. Okej, okay. Nu vill jag ha vad vi tar med. Tack. Och så blir det så här. Det går ju inte. Vi lutar dem lite mer. Vänster. Där, tror jag. Nej, tror jag. Den andra sidan. Andra sidan. Ja. Nu ska jag vara ner hit till Captain A här. Det är jag som är här. Ja, den är auto. Det är något jag sätter. Jag tror inte jag spelar med kontroll så. This was super weird. Sjukt obehagliga jag äter på mig. Ja, fyrkant är det man tar cover med. Ja, det är inte fyrkant för det är Xbox-kontrollen. Nej, det är bara att dyka. Thank you.
på bilen dessutom. Wow. Någonting säger mest att den kommer dö. Han bara hade släppt sig, ställt sig vanligt på delen på mig. Det ser ut som att det var så smärkna hänt dig. Jaha. And why you're in the state. Vad jag ska göra nu? Jag ska få honom och bli maxad på något sätt. Skjuta på honom hjälper ju uppenbarligen inte. Pröva. Allting är som plan, tänker jag. Jag tänker att jag måste skjuta något sånt. Ja. Det blir vattnet. Så varför svårt att fokusera och lära dig kontrollerna? För det som du sa själv, det här är äckliga kontroller liksom. Det är för att den använder inte konventionella kontroller som allt annat liksom. Måste man ha sådana jättetråkiga tutorials? Eller så bara har du inte superäckliga kontroller. Du kan inte ha konventionella kontroller på det här heller. Du har så många mer funktioner där. Är det Ishmael? Nej. Nej, han ser ut. Jag har försökt ta ambulansen. Tanken blir ihop då. Så ja.
där ska jag. Jag bara sitter och hatar på det här spelet. Den är helt fan. Vad känner du den andra skiten? Den är för varm fortfarande. Den är inte för varm. Burning Rider. Ja, precis, för att skjuta saken har ju funkat än så länge. Ishmael! Get in! Get in! Men nu har ju jag fuckat upp, för nu har jag ju skjutit på honom jättemycket. Han kommer ju... Ja, skicka tillbaka det. Där kommer den. Han börjar fullt bakrikan. Åh, oh, wow. Om han landades nu. Oh, oh, okej, okay. Wow. Shit. Oh, han är helt obränd. Han är helt okej. Jag vet inte. Jag har aldrig fattat det ens länge. Otrolig kliché faktiskt, jag hade bara ner havet. Ja. Alltså där börjar det bli en kliché nu, att det bara fade to black och så kommer tillbaka. Vad hade ni senare? Han är borta. Kommer han tillbaka med en larmkorv liksom. Och så fika alltså, i kostym. Mannen, hellboy, arg. Åh! Blåval. What? Brinnande blåval. Phoenix! Nope. Wow. It's a burning unicorn. With a rider. Two riders. Hell rider. Wait, what? Get on! I'm on your side! Hurry! Hey, Ocelot? Hurry! Hang on!
måste vara Azeroth. Va? Det är Azeroth. Oh my god. Use this. Watch our backs. Shoot him. Jag har bara konstaterat faktiskt av att varenda gång jag skjuter på honom så han skjuter tillbaka kulorna. Jag vet inte om det är han eller skjuter eller så. Är det honom eller skjuter eller hästen som skjuter? Hur det här? Wow! Raid! Kryper jävligt mycket i det här spelet. All right! Och fortsätter vi nästa avsnitt. Jag sa... Med kuben heter det, ja, men... Jag antar att de vill... understryka av att krypa och vara ninja-ish är väldigt... desired for in this game. Eller så kan det gå helt tvärtom. Och bara... ta fram en kinga och skjuta ner varenda jävla individen och vill göra det också. Kör! Men... själva... svårast i det här spelet är att ta noll hits taken och döda noll personer. Mm-hmm. Det är det som har varit liksom the ultimate franchise goal. I typ alla spel så har du en svårighetsnivå där det finns hur många let's players som gör det. Så att de bokstavligen kan spela igenom. I swear to god, jag kollade på en kille hela vägen fram till sista banan. Då han råkade... med machine gunnen, skjuta hål i väggen som han skulle skjuta hål på. Ett skott för mycket, då gick väggen sönder. Hålet gick igenom, prickade en kille i huvudet på andra bilen som skulle jaga dem. Och han alltid firade och stängde av hela spelet och tog bort spaningen och började. Så det var han var då på varje.